Hej och välkomna till Hallonvägen 6. Idag ska vi titta på en sluttningsvilla som är på 151 kvadratmeter med biutrymme på 85. Huset är byggt 1973. Och här har vi då ett välskött, bra läge, trevligt hus. Så att välkomna in på husvisning tillsammans med Länsförsäkringar, Fastighetsförmedling och Lindenytt. Välkomna! Välkomna in, då har vi kommit in i husets hall och här har vi också en nedgång då till sluttningsvåningen. Vi börjar med att titta på husets kök och det ser ut på det här viset då. Vi har en plastmatta på golvet, det är vita snickerier, kakor över arbetsbänk, spis, fläkt förstås, inbyggd mikro, kyl och frys. Vitvarorna de är från 2011. Till vänster om här så är då husets matrum. Och här har man också utgång då till balkongen och den ligger ner mot ån och Sköndalaområdet, alltså västerläge och kvällssol. Panel på väg, panel i tak. Och med det så ska vi titta på husets vardagsrum. Vardagsrummet, här har vi parkettgolv. Vardagsrum i vinkel så man får plats med en vardagsgrupp och med ett matbord. Och här kommer man också ut till den balkong som vetter ner mot ån då. Det är väl på väg här, så vill man måla om det så är det alldeles, ja, är det väldigt enkelt att göra på det här viset. Här finns det också piano, men det kommer jag inte att spela på idag, för det har ni hört med tidigare. Vi ska titta på sovrum. Då har jag tagit mig in i husets första sovrum. Här på övre plan så har vi tre stycken sovrum och det här är plastmatta på golv och det här är ungefär drygt 7 kvadratmeter. Och det var husets första sovrum, så vi tittar på de nästa två. Husets andra sovrum, även här så är det plastmatta, används idag som ett kontor. Och med det så ska vi titta på husets tredje. Och det ser ut på det här viset, här har vi plastmatta på golv och en hel garderobsvägg är det också här. Inte helt riktigt, men 1, 2, 3, 4 stycken är det. Men där ska vi titta på husets fräscha våtutrymme. Då har vi tagit oss in i våtutrymmet och det här är då från 2009. Här har vi klinkergolv med golvvärme. Golvvärmen är av el. Det är kakor på vägg, duschutrymme, handfat och ett badrumsskåp. Och nu ska vi gå ner och titta vad sluttningsvåningen har att erbjuda. Det är bara ni följer med så ska vi titta här ner. Då har vi kommit ner på bottenvåning, sluttningsvåning och vi står i tv-rummet här nere där man har en norrfilsmatta. Det är väv på väg här. Det är en dörr ut till trädgård. Mycket ljusinsläpp. Och sen ska vi titta då på ett större sovrum som finns här nere. Och det ser ut på det här viset. Ursprung så är ju det här ett hobbyrum då, men det här används idag som ett gästrum och även här så är det väv på väg, så vill man måla om så är det enkelt att göra på det viset. Vi har lite andra utrymmen att titta på, ytterligare ett sovrum. Oops. Och det sovrummet ser ut på det här viset. Även här då så är det plastmatta. Fönster som vetter västerut så där kommer kvällssolen in och här finns det då två stycken dubbelgarderober. Vi har lite andra utrymmen att titta på, bastu, dusch, tvättstuga och pannrum. Vi tar allt på samtidigt här. Här i de här utrymmena så är det ju plastmatta på golvet och bastun och duschen ligger ju här då. Dusch, det finns en toalett här. Ser ut på det här viset. Och innanför här nu då så ligger det tvättstugan. Rymlig tvättstuga, lite skåp, tvättmaskin, torkskåp. Och bakom och här då så ligger husets pannrum. Och här har man då en pelletspanna med en rejäl tank för pellets. Så att man köper i lösvikt. Och här kommer man också ut i trädgård. Och med det så ska vi då sammanfatta vad det här huset har att erbjuda. Men det kommer jag att göra uppe på vardagsrummet.
Då har vi tagit oss upp i det vackra vardagsrummet. Och det vardagsrummet är på 38 kvadratmeter. Det har vi inte nämnt tidigare. Vi ska göra en sammanfattning. Vi är ju på Hallonvägen 6. Och här är det en villa då, enplan med sluttningsvåning. Den här är på 151 kvadratmeter och biutrymmen på 85. 7 rum och kök. Det finns 5 stycken sovrum. Ett hus som är i väldigt bra skick. Det vitvaran är från 2011. Det finns ett duschrum från 2009. Husets tomt är på 1125 kvadratmeter. Det är ett uppvärmning via en pelletspanna. Och man har även här en stor pelletstank. Så man behöver inte hålla på med att lyfta säckar. Utan här sprutar man direkt ner i tanken. Generösa utrymmen förstås. Jag skulle kunna berätta mer. Det fanns ju en bastu i huset. Det är ju ett hus som är byggt då med stomme av trä. Det är, fasad är ju vitt mexitegel och träpanel och tak är eternit. 2 glasfönster, kommunalt vatten och avlopp förstås. Och den här pelletspannan som jag berättade om, den var installerad 06. Finns också ett fristående garage som är oisolerat, men det finns el men dock inte vatten. Driftskostnaden på den här ligger på ungefär 29 000 kronor om året. Så man har bra driftskostnader i och med att man använder pellets. Det här huset är också gjorts en radonsanering och man har ett bra medelvärde 60 becquerel. Så det är jättebra värden när det gäller radon. Fönster och fasad är ommålat 2011. Och i tomten så finns det en hel del fruktträd och häckar och en stor balkong som ligger mot väster. Så kvällssolen kommer in här. Vi kommer att ha visning här då. Tisdagen den 19 juni, alltså nästa tisdag klockan 5, och då är ni alla välkomna på visning, ni som har intresse av detta hus. Och med det så är det väl så att vi får tacka Lindenytt och Länsförsäkringar då för den här visningen då. Och är det så att vi pratar lån, försäkring, hus, så är ni välkomna in på oss på Länsförsäkringar nere på Kristinavägen. För hos oss hänger allt ihop. Och med det så tackar vi för den här visningen och välkomna på husvisningen. Tisdagen den 19 juni och det har jag glömt att berätta, utgångspris 1 450 000 kronor eller högstbjudande. Tack för idag. Tack Fredrik. Svarar man på det?